Jag har 4 stycken. En där framför motorn. Där ligger en dieseltank. Sen är det en här där det ska ligga en vattentank. Och denna, där ska också ligga en vattentank. Och så har vi en där inne där masten står. Det ska vara en sån här maststöpare. Men i alla fall, i botten av de här så ska det ligga bly. Vattentanken vi har, den är 53 cm hög. Och där har vi 81 cm upp till den kanten. Och det är precis i den kanten så. Det är 27. Det bör ju vara 27 cm. Så vi ska alltså göra några blytackor som är 27 cm höga. Men låt oss säga att vi gör dem 25 höga, så har vi 2 cm till godo. Och då tänker jag mig att jag ska göra några pluggar som har samma form som botten på kölen här. Då tänkte jag lägga i täckpapp och så tänkte jag trycka i frigolit. En remsa med frigolit. Och sen så tänkte jag köra sån här polyesterskum eller PU-skum för att fylla ut och så. Och så utifrån det förhoppningsvis få någonting som ser ut som en plugg. En stor plugg som jag då kan skiva som en brödlimpa. Och där varje sån skiva kommer att bli en blytacka. Jag ska ta och städa där. En runda. Och så ska jag se om jag kan få dit någon papp. Täckpapp. Som jag fyller med PU-skum. Så där, nu har jag maskerat av där nere i botten på kölen i det här facket. Och då tänker jag stoppa ner några av de här blå skivorna. Och så binda i en tamp eller någonting sånt där. Och så tänker jag trycka i sån här PU-skum. Så att jag fyller upp hela den här. Och sen när det har torkat så dra upp den. Och så skiva den i, jag vet inte, 3-4 cm skivor. Och så har de som pluggar för att gjuta de här blytackorna. Jag tycker att det borde gå. Jag har hela bestämt oss för hur mycket bly det ska vara här. Så tänker jag när blytackorna står här så fyller jag ner epoxy bredvid och så plastar jag igen alltihopa. Och så hoppas jag att aldrig mer behöver se det. Det är planen. Då ska vi se här. Nu har det här fått vara här under natten. Och det har ju svett upp rejält. Jag ska se om jag får bort den här blytackorna. Den är inte riktigt härdat där inne i. Och det är väl anledningen att det är så kallt. Så man kanske får låta det sitta ytterligare någon dag. Kolla fasen. Här kom den. Den andra bilen sitter här. Den kommer ju upp lika lätt. Och sen så är det här. Om man ser här inne, den där. Jag är faktiskt inte här, jag vet inte nu i sammanhanget så kanske det inte spelar så stor roll. Jag vet när man ser att man har gripat där, men det kanske är att jag har varit ryckt i den. För vad heter det? Den här biten, den gjorde vi 22 cm, den här var 5 så att vi då hade de här 27. Så då tänkte jag att det här liksom skulle vara toppen på den. Så det här uppe det är liksom överflödigt.
lite mer sån här fotskor här så att man svingar så att man får ner det. Men man märker fortfarande så här att det är inte torrt. Och det har ju faktiskt gått, nu är det söndag lunch. Vi hörde just rådhusklockorna i Köpenhamn. Här har vi då det här blocket som jag har gjort som en plugg uppifrån den här kölfickan i båten, eller den kölfickan som är precis framför motorutrymmet. Det är den största utav de här 4 som jag ska göra. Och jag har redan tagit, tre skivor här. Vi har tagit 4 skivor här redan, så den är en sån här bit kortare än ursprunget. Och sen så har jag då den här plåtremsan som är en del av formen som vi ska gjuta i. Och så har jag ritat streck där hela vägen runt. Och nu håller jag på att skära här, och då tar jag en sån här mattkniv där jag skär in i frigoliten. Och jag får göra det några gånger för att komma in. Vi ska se också, jag måste liksom skära i bottensidan, eller i kanten av det här strecket. För att den ska få samma bredd som den där plåtremsan. Nu är det inte så där jag ska säga millimeterpassning på det. Men det är ändå ganska bra att vara så nära som möjligt. Så där är det 4 sidor. Men så eftersom att kniven inte räcker ända igenom, så får jag ta lite med den här fotvagnen, det där sista. Så där. Då har vi då pluggen till en ny ballastvikt. Och då har jag det som den ska gjutas i. Det är den här.